Tjenare, tjenare, välkommen till Let's Feast! Tjolo! Tjing tjing! Tjenare, tjenare, välkommen till Let's Feast! Tjolo! Hej! Tjolo! Jag kommer inte med det. Jag bara... Då får vi säga hej nu. Säg hej då. Hej. Idag så tänkte vi utföra en ganska rolig challenge tillsammans med... RPX. Och Jocke och Jonna. Det är jag som är Jocke och det är Jonna då. För det är nämligen så här att vi har Yellow här. Det är då laget som kan äta mest på 5 minuter. Vinner. Och vi fick byta, va? Och vi har ju vägt dem för att se... Yes. Vem som ärligt har vunnit. Så alla har olika vikt nu, så ser vi hur mycket det saknas. Precis, och efter 5 minuter, det förlorande laget som ätit minst kommer få äta bläckfisk. Fy fan, det är så jävla vidrig. I sitt eget bläck. Inte att förglömma. Inte i någon annans bläck. Just hans. Ja, de har säkerställt det. Kom igen Doris, du kan klara det här. Vi ska äta Yellow. Nu fixar du det här. Men det är för fan inte armarna jag ska använda. Nej, men kör på så hårt du bara kan. Ja. Och sen byter vi av när du inte känner. Jag har redan förberett. Jag har knäppt upp byxorna i alla fall. Det är bra. Så jag har förberett på att vinna här. Alltså du får vara beredd på att hoppa bakom. Smälter den här fort, för annars ordagrant så kommer du ha en sån här grej i magen. Ja, som klump. Ja, som jävla klump. Vill att bajskorvarna kommer ut så här sen, va? Men du kommer ju bara svälja det. Va? Hon kommer tuggar, jag kör. Hon kommer bara sätta ner läpparna så suger hon upp. Du ska inte använda skeden. Nej, jag kör inte skeden. Jag kör med riktig jävla näve-style. Är det här är bara att hugga ska... tag liksom. Ja, men det är klart man gör. Ja, okej. Okay. Ja. Och vi får som sagt byta om man känner att den andra personen blir trött, så får vi skifta liksom. Ja, och man får göra det när man vill, så det är bara att ta ut och köra. Oh, vad härligt! Det är så gott! Ja, alltså, ja. Känn, det är som att slå en tutte! Alltså, Inte för att jag har det då. Okej, okay, känner ni er redo? Ja, okay. Så redo. 5 minuter, börjar, klara, färdiga, kör! Kom igen. Oh, jävlar, hon där bara, hon har ju stoppat i sig. Baby, vi ligger sist, kom igen då. Nej men fy fan. Ät Doris! Kom igen jävlar, Doris! Jävlar, hon slaktar ju den där borta alltså. Nathalie ser som bara rivit på honom. Som en jävla hund. Det får inte svälja. Funkar det i håret också? Ja. Ja. Det är samma som Max. Jag kan typ suga i sig det lite. Fy fan vad äcklig hårgelé. Så som Luke har hand om. Men vad funkar? Men vad händer här? Skoja hamburgare. Men jävlar vad de kan då! Alltså hon slaktar den där borta alltså. Vill du byta? Ska du skifta? Ska du skifta? Skifta! Nu kör vi! Ska du ta den där också? Vad Jonna vet inte vad jag drar bort för att skifta och vara med. Nej, jag ska... Du får varmt öka! Kom igen! Kötta! Ajomi! Nej, jag funkar inte. Ajomi! Det är ju fan, vad är det? Kom igen, kom igen. Vad äckligt jag är. Det är bara något som blir till. Kom igen, tänk på bläckfisk. Alltså det är ju en bläckfisk för dig alltså. Kötta! Vad är det? Man får så kvällning. Vad är det? Du är ju jävla äckligt jag är. Jag tittar på kvällning. Det är det jag äter på nu alltså. Tack Tommy, tack. Kom igen, kötta! Det är bra Jonna, kör! Fan, vilken kung du är! Drottning med. Hur kan du äta det där? Ät tutten, fort! Det smakar såna här kulor ni vet man har i blommor. Nej, kom igen nu! Alltså jag mår illa. Doris, känner du redo? Ja. Bra baby. Kör, bra. Kör, kör! Det är bra att vi har en godisgris i familjen. Det här fan är inte godis alltså! Det här är godis. Det här är godis. Vad gott det. Vi tar in hjälp. Nej, jag har inte ens han vill äta. Då är det illa. Alltså fy fan, det här är så vidrigt. Hallå! Ät Doris! Ät! Jag ser stjärnor. Bra Jonna, bra baby. Det här fixar du. Alltså
alltså fy fan! Dåligt vad som helst, man kan få det typ köttförsvars baguette va? Vi glömde tillägga det, alltså det här är 2 liter jello. Det är mer än vad det ser ut. Ja, det är som ordagrann på 2 liter innan 5 minuter, vad som helst. Ja. Kan bläckfisken vara värre? Det är så svårt att se. Jag undrar det också, kan bläckfisken verkligen vara värre än det här? För det här var bland det äckligaste jag ätit alltså. Alltså Tobbe, du är värdelös. Smakar som att äta någon jävla plast av någon slag liksom. Men det är när man sväljer som blir så här, det blir automatiskt, jag vill ju själv kvälja. För det smakar ju så mycket körsbär, det smakar bara ingenting. Det är just det. Ja, alltså, jag kan tänka mig att manet smakar så här ungefär. Åh, fy fan! Ja, det känns som att äta en manet. Jag kan säga så här, vi var för utmanade och käka wasabi. Det var ingenting emot det här. Nej, det var vidrigt. Ja, det var sjukt. Det gick inte. Nej, jag skulle inte. Det går. Ni är så stronga alltså verkligen. Det måste vara att det finns. Vad fan är vi för karar? Vi står bakom tjejerna på det här. Ja, men det måste finnas något sött i den där, för annars hade inte jag ätit den. Något är sött finns det i den. Något med godis är det. Spöjer du? Alltså, jag hoppas ni fattar att jag kommer spy sen. Jag tror att det kommer komma sist, Peri. Och det är mitt fel. Det är bara mitt fel. Ja, mitt fel. Kommer vi syster för ni? Ja, vi kommer få skämmas med. Ät den här och käften! När tjejerna klarar sig kommer vi för fan gå och dallra om dem ju. Ja, det är helt sjukt. Tyra med antennerna. Röra! Haha! 50 sekunder kvar. Du var flöja. Hörru! Jag ska tillbaka på tallriken. Ja, det är faktiskt sant. Det ska jag lägga tillbaka. Är det du? Nej, men det smakar fan manet som du säger. Skit det. Alltså fy fan, jag... Jag tror vi har en väldigt klar vinnare där borta till höger. Alltså du behöver sen inte ens äta mig. Ja, det är det fan. Nej. Jag har ätit där i onödan då. Ja, då får du äta bläckfisk med. Men jag känner... Jävla strånk, Jonna, kom igen, kötta! Så jävla mycket du bara kan, 20 sekunder kvar. Men ta inte... Tugga! Man måste ju svälja det första. Ja, in. Ät. Högre. Jag kan inte svälja. Alex, hoppa in och hjälp Jonna. Men stoppa fullt i munnen. Fullt i munnen. 3, 2, 1. Nej, jag måste svälja. Nu är det kört. Fan. Jag är lite. Då ska vi väga dem och Let's Feast vägde 2423 gram. Då ska vi se hur mycket som finns kvar. Och väger vi våran här. Och den visar 1594. Det var jävligt bra, det betyder att ni nästan fick i er 1 kilo. Ja, 829 gram. Ja, nästan 1 kilo, det är jävligt strångt. Ja. Då har vi RP-vik här på 2223, ni hade den som var lättast. Får vi se hur mycket som är kvar. Nu ska jag ens balansera. Oh. 1973 gram är kvar och ni käkat 250. 2 deciliter. Jag tror ju vi är lika dåliga vi, alltså ni... 250 måste vi jobba med. Men jag höll ju våran finast i alla fall. Ja. Ja. Du vill ju spara att det här senare ikväll. Jag ska lägga det i behån sen, då är det viktigt att kupan fortfarande. Då är vi uppåt då så det blir snyggt liksom i... Jocke och Jonas vägde då alltså 2380 gram. Nu är jag nervös baby. Fan, jag vill inte ha den jävla bläckfisken. Jag ska vara ärlig, jag vill se Tobbe äta bläckfisken. Vi har lagt på våran på eran. Det känns faktiskt jag tror vi åker, jag tror vi åker så det heter huga alltså. Lade du tillbaka ditt skott? Nej. 2107 gram kvar. Jo. 273. Ja! Vänta. Tallriken är väldigt lutad utåt så sett. Nu det är Tobbe! Nu det är Tobbe! Okej, då får vi ta om. Hur mycket hade ni? 2380 minus 2000. Då fick vi ännu mer istället. 273. Ja, fick vi ännu mer. Yes! 250. Vi slapp det här var tack vare dig eftersom jag inte åt någonting. Men hur mycket skiljer det då? 20 gram ungefär för mig och ner. Men alltså, spottar inte du ut? Jo! Ja, men det är inte 20 gram, jag kan lägga på det för den ligger här. Den ligger orörd här. Det här var ju fan ingenting. Nej, men jag har det här, jag lägger på ja, allt jag har. För jag tänker inte ta så att någon säger att... Jag lägger på allt verkligen. Jag kan lägga på det här med om det kommer inte, ni ser det. Nej, vi har förlorat. Jag förlorar. Alltså Tobbe, jag hoppas att det är du som kommer att få äta det där nu. Då blir det nu familjen Erpivik som ska få smaka på bläckfisk. Fy fan vad gött. So looking forward to this. Fy fan vad gött att du ska få äta bläckfisk. Alltså det är stort. Fan det är bara...
Alltså fan. Bra. Det där var bra jobbat. Jag tar på mig att jag inte åt någonting, så tycker jag att jag ska ha ett straff faktiskt. Så Jonna ska få köra ner mitt ansikte här, för något straff måste jag ha, för jag hjälpte fan inte till någonting. Och låtsas nu som att det här, som att jag är motorbåten på ett av bröstet. Motorbåt. Det är inte motorbåt. Ja, exakt. Yes. Okej. 1, 2. Motorbåten. Du, den där motorbåten lät lite konstigt. Trasig motorbåt. Var det gott, älskling? Nej, men det var skönt faktiskt. Var det så här kallt? Det kändes svalkande. Som, ja, som en ansiktsmask. Så nu fick jag något att göra. Du ser men mycket nu piggare och fräschare ut här. Men nu går vi över till det riktiga straffet. Ni förlorar, vi ska käka bläckfisk. Bläckfisk. Alltså, har vi något att spy, eller? Alltså, vad i helvete är det där liksom? Åh! Oh, det luktar lukta. Lukta gammalt könsorgan. Det luktar kattmat. Det luktar verkligen kattmat. Kinesisk whiskas. Kinesisk whiskas. Men ta någonting nu då. Det är ganska hårt, själva biten. Alltså, det ser ut som en bit så här klippt gummi som man har lagt i klägg. Och jag tycker leverstuvning är äckligt. Alltså det luktar kattmat så mycket. Är ni beredda? Skål! Vilken liten bit du har tagit. Alltså du tänker inte ens tanken. Jo då. Skål! Okej. Nej, lite. Är du stå? Jag säger va? Att ni ska in och smaka också. Det var faktiskt inte jätteäckligt. Nej, då kan du ta en till då. Jag ska säga, jag måste. Det var faktiskt inte så jättefarligt. Det luktar värre än det smakar, tycker jag. Ja. Kan ju inte vara mindre man, så jag är ändå lite nyfiken. Jag är ändå lite nyfiken på vad det smakar. Grannen Alex har ju faktiskt sagt att det här var gott, så... Det var kryddat, så. Ja, du kan ju komma hit och smaka egentligen. Ska vi köra här? Det är klart. Alltså du fanns sämst, du klarar inte ens det här. Skål. Skål. Kör. Det är vidrigt. Så farligt var det inte. Alltså, hade jag vetat att det var så här ofarligt att äta den, hade jag fan inte ätit någonting alltså. Alltså så... Det smakar ju, alltså det smakar faktiskt gott. Alltså, det nej, inte gott var det fan. Alltså, det går ju att äta, det gör det ju. Det är ingenting jag skulle ha på frukostmackan, men alltså... Alltså om du hade blivit bjuden på det här när du kom hem till någon och ska äta, då hade du inte sagt vad gott det var när du gick där. Nej, men jag hade ju inte det, alltså jag hade ju ätit den. Där är du. Tobbe, fan vad kinkig du här då. Han är sämst alltså. Så är det bara. Ja, så där, då var vi klara. Och vi har käkat den här underbara bläckfisken. Vilka vi? Nej, du har ätit och alla andra och jag har smakat. Jag kan säga så här att det var sjukt äckligt på riktigt. Men jag tar på mig den. Idag var jag sämst på riktigt. Jag var sämst. Då är ihop med mig. Ihop. Jag var fan inte långt ifrån. Ja, du har inte smakat det här? Jag har smakat en annan gång. Det finns videobevis. Okej. Men nu är det så här, kära vänner, att vi har gjort en video inne på Jocke och Jonnas kanal här. Den tycker jag att ni ska trycka på. Tryck här för att komma till den videon. Eller kolla i beskrivningen. Vi länkar även till allas kanaler här. Precis, i beskrivningen. Och precis som vanligt, tryck på prenumerera-knappen. Gilla och dela. Det var allt för oss den här gången. Fuck off! Men du också fingret. Jag är ju liksom dem.